Välkommen till Killes studio. Nu kör vi. Vad många linor. Varför är jag så jävla skakig när jag håller på nu? Hade jag ritat så hade det varit lugnt alltså. 7 gånger tjockare dina linjer, Robin. Men där tror jag inte jag har så mycket kvar. Du håller en linje nu rakt ner bara. Går vi upp på lite där, ja. Hej boy! Det går bra detta. Sjukt bad. David. Nu kör jag lite här på mig själv. Ja, det är riktigt skadat. Men det blir bra. För så gaddingen så blir det hur bra som helst. Kolla här nu. Alltså jag kan inte... Det är riktigt. Inte fylla i den. Det var jävligt roligt om inte annat. Det är lite huvudsaken. Och Robban får pausa. Ja. Nu blir det tjockat till linjen. Aj! Men det är ju...